Ett. Två. Kör. De är iväg. Snabbast ut två Fenix Brick som tar hand om kommandot. Där bakom ett Tesla QC. Snabbast ur tilläggsvolten. Tre Vision Danvern. Var ett galopp mitt i fältet för fem Kallis Tuma. Vi har också på väg fram nu i ett andra spår. Nummer sex Sokrates Face. Har i sin rygg tre Vision Danvern. Där finns också fyra Jack Haller i ditt andra spår. Avslutar i andra spåret där bakom åtta Cotton Frontline. Då kollar vi på innerspår. Där sitter som fjärde häst på innerspår nummer 10 Raffus Cooling. Samtidigt som Fenix Brick nu kommer upp till 500 meter. Får då press på utsidan Sokrates Face. 21,2 öppnar vi halvvarvet på. När det är hård körning där framme. Två Fenix Brick, sex Sokrates Face. Då fick Oscar kalla fötter och backa ner med sex Sokrates Face. Då är det tre Vision Danvern som är första häst i andra spår. Vi tittar lite längre ner på innerspår. Där hittar vi också sju Alert Height. Har i sin rygg 10 Raffus Cooling. Vi har längre ner på innerspår också. Nummer 12 SG Flying Glory. Avslutar i andra. Det gör 13 Hidden Asset. Samtidigt som ledaren 2 Fenix Brick kommer upp till passering 1000 meter. Har avverkat varvet där på 19,0. Sokrates Face är fortfarande som andra. Första häst i andra spår. Vision Danvern. Jack Haller där som fjärde. Tredje häst på innerspår en bit ner är Tesla QC. Har på utsidan om sig 8 Cotton Frontline, 11 Bear Facts följer där i andra spår. Skuggas av 12 SG Flying Glory. Då väljer 8 Cotton Frontline invändigt läge, tredje paret invändigt när det nu återstår 1200 meter hem till mål. Vi har avverkat 1500 meter strax. Fortfarande 2 Fenix Brick i ledningen. Vision Danvern tuggar på i ett andra spår. 1500 meter 18,3. Då vart det galopp för SG Flying Glory. När vi nu går ut på slutvarvet så har vi fortfarande Fenix Brick i ensamt majestät där framme. Diskvalificerad nummer 12, SG Flying Glory, Olle Wiersten. Fram i tredje spår provar då nummer 11 Bear Facts. När vi nu ska ut på den sista bortre långsidan. Fenix Brick leder. Rygg på ledaren, instängt läge. Sokrates Face, Vision Danvern tuffar på i ett andra spår. Bear Facts provar. Vi har instängt läge lite längre ner. Nummer 8 Cotton Frontline samt nummer 4 Jack Kåleryd, 2000 meter, 17,9. William Ekberg sitter där framme, tittar sig omkring. Nu är 500 meter återstår. Han har ledaren i sin hand, 2 Fenix Brick. Luckan väntas av nummer 6 Sokrates Face. Kommer alldeles strax, ser ut som Vision Danvern kämpar på. Tamara Skutna letar lucka 8, Cotton Frontline. Luckan kommer för Sokrates Face. Då provar Ekberg att rycka undan. Upploppet börjar med nummer 2, Fenix Brick. Fortfarande en längd till godo. Sokrates Face provar att ta upp jakten där bakom. Om en dock i låget knacket trav. Fenix Brick fortfarande är klart där utvändigt. Provar Cotton Frontline, Sokrates Face. Fenix Brick har en längd till godo. Avslutar denna vackra kväll. Gör William Ekberg bakom Westholms Fenix Brick.